För länge sedan fanns det en prins i Amsterdam. Prinsens namn var Willem. Willem styrde makten av hela Amsterdam. Han gav pengar till de som jobbade hårt och han bekämpade mot fattigdomen. Prins Willem tyckte mycket om musik, dans, romantik och historien. Prinsen var snäll och ödmjuk person och en dag mötte han en prinsessa som hette Mila. Mila och Willem gifte sig och fick 5 barn. Så var sagan slut.